avgår Järnvägspodden. Hej och välkomna till Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen med mig Staffan Sporre. Och med mig Ulf Karlsson. Och just i detta nu så sitter vi i varsin kammare på lite distans. Men det här avsnittet är annars ett potpurri av samtal gjorda face to face. För precis som förra gången så har vi varit ute i Vimmel. Vi har kringelikrokat och sicklesackat oss runt i gångarna på Elmia, det vill säga på Nordic Rail i Jönköping. Det kan vara så att vi slår rekord i antal intervjuer den här gången. Jag är rätt säker på att det är tangerat åtminstone. För vi har inte mindre än 5 intressanta personer som vi har fångat för att prata om mässan i sig, men framförallt vad de var där och visade då kanske. Först ut så får vi en gammal poddbekant i Thomas Tydal från Tydal Systems. Precis, efter allt det där sicklesackandet så fick vi mycket snickesnack på band. För efter Thomas då så är det ju nya bekantskaper när vi i tur och ordning pratar med Björn Söderberg på Eco Rail, Josefin Sandin på Vy, Björn Chamenius från Artex, och sen avrundar vi med en väldigt igenkänd röst från Järnvägsmuseet, Henrik Reuterdahl. Ja, och alla de här kommer att presentera både sig och vad de jobbar med i varje samtal, så att det kan ni vara lugna med. Och de är fångade då från respektive montrar i mässvimlet. Först ut alltså Thomas Tydal. Välkommen till Järnvägspodden, Thomas Tydal. Tack så mycket. För de allra flesta som lyssnar nu så kommer det jag strax kommer att säga vara helt överflödigt. Men vem är det vi har med oss? Ja, jag har ett företag som heter Tydal System. Så vi jobbar med utveckling av datasystem till järnvägen. Bland annat 1409. Men jag är också lokförare och trafiksäkerhetslärare. Och du har ju en monter här på mässan. Under flaggskeppet 1409 får man väl säga. Det är ju en av våra största produkter till järnvägsbranschen. Så det känns väl naturligt att prata om den här. Hur stor är den? Vi har ungefär 45 000 användare, så det har vuxit ganska mycket och man märker ju här att många besökare känner väl igen den och har lite synpunkter. Vad är det man saknar då som ni inte riktigt levererar idag? Vi har fått hjälpa dem egentligen med lite, vi har varit lite support också sådär. Vi har hjälpt dem att installera den i telefonen och logga in och lite sånt. Och många av dem som är entusiaster, de tycker ju om att se alla tåg, godståg och sånt, och de vill gärna ha mer information. Men där har vi ju lite grann vad som är tillgängligt via öppet API och hålla oss till. Men 45 000, då är målgruppen mycket, mycket större än själva järnvägsbranschen. Det är ju så att målgruppen är ju egentligen alla som på något vis åker tåg eller jobbar på tågen då. För bara de som är vanliga resenärer, de är ju också i behov av trafikinformation. Är det något särskilt du liksom visar här på mässan? Har du några nyheter med 1409 eller någonting sånt som du pratar om här? För branschen så är det ju att vi visar tågvägar och vad signalerna ger för besked. För när man kör som lokförare så ser man ju inte så långt framåt. Ser man lite längre framåt då via 1409, då kan man ju anpassa sin körning bättre. Kanske sänka farten med 30 km i timmen istället för att stanna helt. Men så blir det någon form av, inte konkurrens kan jag väl inte säga, men komplement då kanske till CEDAS då? Eller vad? Så är det ju. Alltså CEDAS, där är ju tanken att systemet automatiskt ska räkna ut saker och presentera en, ja men servera en färdigt resultat. Men innan vi är där, att alla kör med det och att det är utbyggt på alla trafikcentraler i hela Sverige, så kan man komma ganska långt med att bara presentera det för föraren och låta föraren ha lite bättre beslutsunderlag helt enkelt. I montern, jag tyckte mig se en slogan för 1409, att 1409 var den största eller bästa eller... Eller populärast, eller vad var det vi skrev egentligen? Det kanske är sant oavsett. Ja, det är väldigt många som använder den i alla fall, och det är ju kul att ha skapat någonting som ger nytta, som folk har användning för. Mm. Och den här gången, när vi var på Train & Rail i våras, då pratade vi ju med Solberga station om, som höll på att utveckla appar och digitala lösningar kopplat till säkerhet kan man väl säga. Och nu ställer ni ut tillsammans. Är det här ett nytt samarbete, en ny perfect match på något sätt då? Den har funnits i några år, och vi har ju tillsammans gjort en app som heter Vilicus Moneo. Och den hade premiär på Train & Rail och nu vidare ut. Utvecklar vi den. Den är ju i grunden en gränspunktsövervakare, som vi säger då, att de som håller på med banarbeten ska hålla sig inne på sitt tillåtna område. Men nu vidareutvecklar vi den för att göra banarbetet effektivare. Vi tänker oss att man ska kunna
se var de andra i arbetslaget är någonstans, att man ska liksom kunna dela sin position. Vi tänker också att man ska kunna placera ut objekt som man placerar ut i verkligheten då, som hindertavlor och kontaktdon, men att man även ska kunna sätta ut dem på kartan i appen då alltså. Och lite andra saker som ska förenkla för banarbetare. Jag kläckte ju idén, jag vill ju hävda i alla fall att jag kläckte idén om att man då skulle ha kontaktdon med GPS-sändare för att just kunna peka ut dem på kartan, men det är inte så avancerat att man behöver göra det då. Nej, ja, det räcker ju att om man kommer ihåg då att samtidigt som man placerar ut kontaktdonen så trycker man på en knapp i appen, så vet ju den vilken position man har och då lagras den positionen, för förhoppningsvis ska ju inte kontaktdonen flytta på sig utan att någon har appen då. Ja, men precis, och flyttar de på sig så är det en indikation på någonting annat. Ja. Och du inleder ju också, du är ju förare också såklart. Så hur mycket fångar du med den hatten på en sån här mässa? Det är ju en viktig aspekt. Jag fick frågan från några här som jobbar med att utreda hur godstrafiken ska kunna skötas effektivare. Och en väg att gå är ju förstås att ersätta lokföraren. För att algoritmerna kan ju skapa den optimala liksom, hastighetsprofilen. Men jag känner ju att man ännu inte riktigt är tillförlitlighetsmässigt att man kan utelämna föraren. Det är så mycket som kan gå snett. Man kan köra på älgar. Det kan bli signalfel, växelfel som måste hanteras. Det kan bli tekniska problem på fordonen. En detektor som larmar och liknande. Och då behöver man fortfarande ha någon person med på tåget, för det är ju enklast, annars är det ju stopp i trafiken tills någon kan komma ut dit, och det är ju inte heller så önskvärt. Men om man då ska ha en person, då kan det ju vara bra om den personen gör någonting, inte bara är där i beredskap, för då är ju risken att man kanske inte riktigt är med på noterna när någonting händer. Så jag tror nog ändå att det bästa är under överskådlig framtid att låta lokföraren fortsätta köra. Och då gäller det ju att de system och hjälpmedel man bygger verkligen är ett hjälpmedel till lokföraren som då kan köra bättre, och inte liksom att det dikterar hur lokföraren ska köra. Så då kommer ju inte lokföraren att känna att han eller hon gör något verkligt jobb, utan i förlängningen bara en apa som gör det datorn säger. En apa med API? Ja, kanske det. Ja. Men och jag vet ju att det här skulle vi kunna ha en debatt, vet jag, för det finns många i branschen som tycker åt andra hållet. Absolut. Så vi har varit inne lite grann på vad du är här och gör med 1409. Så vad får du med utifrån den hatten då? Jag vill ju gärna koppla ihop saker och ting. För tanken med 1409 är ju mycket att alla ska ha samma bild av verkligheten. Så i och med att det är både resenärer och branschen som använder den, så har vi ju där en möjlighet liksom att dela information. Och sen skulle jag ju vilja utvidga det till kanske de som sysslar med banarbeten också, liksom för att försöka hitta någon slags bild av vilken information som alla kan ha nytta av att veta. Blir det samma app då? Alltså man fortsätter utveckla 1409, eller finns det en risk att den blir så, har så mycket funktioner och, så att den blir nästan svår att navigera i utan att du, nu ska jag inte säga 1410 då, men att det finns en annan app som mer svarar mot det behovet, eller tänker du att mycket ska in i 1409? Det är ju en fördel att ha allting i samma app, för att man inte då behöver sitta och utveckla flera appar till exempel, för att det är ju mycket som är gemensamt när man bygger en app, när Apple gör förändringar och så vidare, och även Google. Men, och andra. Förlåt. Och andra. Ja, och andra som inte är så stora idag. Men kan bli. Ja. Men man kan ju fortfarande göra så att appen kan känna av vem användaren är. Och där har vi ju redan idag så att är man inloggad som en vanlig användare, är man inloggad som branschen eller är man inte inloggad alls, så har man olika valmöjligheter i menyn. Så det är inte så många som ser allting i appen, så på så vis så vi begränsar lite ut efter vem användaren är. Och så länge så vi kan hålla det så att det fortfarande är en användbar app, så gör vi nog gärna det. Som Vilikus Moneo är ju en separat app, och de kan ju givetvis snacka med varandra bakom kulisserna och så. Det är ju en avvägning man får göra, men vi ser ju gärna att det är en app så långt som möjligt som man anpassar. Hur ser framtiden ut då? Jag tänker, här är ju ni ganska ensamma och det är ganska få andra teknikkonsulter på plats.
här på mässan. Men det är ju en annan utställare och det är ju Innotrans 2024. Är du nöjd med liksom att vara störst med 45 000 användare i Sverige eller siktar du även mot en större horisont? Det är ju lite svårare. Vi har ju tittat lite på vad som finns. Vi är ju väldigt beroende av vilket data som är tillgängligt. Det hade ju varit trevligt med standarder också. Även om användargränssnittet skulle man säkert kunna ta samma till andra länder. Men frågan är hur får man tag i datat? I alla länder så finns inte datat tillgängligt. Och det gör väl att i nuläget kanske vi inte är så intresserade av resten av Europa. För vi är bara 7 anställda. Så vi har ju liksom ganska begränsade resurser. Och de vill vi helst lägga på järnvägen i Sverige. Men i en framtid kanske vi kan kika mer på andra länder och då blir det nog i första hand de övriga nordiska länderna. Speciellt Island. Nej, kanske inte just Island. De har vulkaner och sånt där. Det är trevligt. Men. I en väldigt nära framtid i alla fall så är programledaren för TTT väldigt sugen på att ha den här utökade behörigheten så man får se typ allt. Men med det, Thomas, stort tack för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Tack så mycket. Ett stenkast från Trafikverkets monter som vi utgick ifrån på mässan då. Där stod det 2 väldigt spännande maskiner, stora också, uppställda. Och vad de maskinerna är kapabla till, det ville vi förstås veta mer om. Så vi fångade den som faktiskt alla i den montern pekade på för att höra mer. Välkommen till Järnvägspodden, Björn Söderberg. Tackar, tackar. Vi får nog be om en liten presentation här, för vi är faktiskt, du är en ny bekantskap för oss i alla fall. Ja, jag har ju hållit på i järnvägsbranschen i ungefär 30 år. Började uppe i Hudiksvall och då var det befästningsmaskiner och slipersbytare och lite sådana saker. Och sen har det rullat på. Hållit på med järnväg sedan dess. Mm. Som entreprenör eller vad? Det är konstruktion och utveckling av nya produkter. Mycket erfarenhet uppenbarligen. Och här är du med ett företag som heter Echo Rail. Ja. Vad är det? Det är ett företag som startade för 5 år sedan. Finns i Söderhamn. Det var väl liksom, jag var lite trött på resa. Pendling Söderhamn-Hudiksvall, det är inte jättelångt, men efter 20 år så blir det lite tröttsamt. Och då var det ett företag i Söderhamn som var intresserad av att dra igång en produktion och utveckling av järnvägsprodukter. Lennart Jakobsson på Sunds Industrier heter moderbolaget. Och så gjorde vi en division som heter Echo Rail i Sunds Industrier och så drog vi igång utvecklingen av nya produkter och maskiner. Vad var först ut om man får? Först ut var en tvåvägsvagn för väg och järnväg. Och då var det en entreprenör som var intresserad av en vagn som tålde tuffa tag. Han hade redan några vagnar, men det var väl mest reparation och underhåll. Så att då kom man med massor med förslag och idéer hur han tyckte att en sån här vagn skulle se ut och fungera. Och så startade arbetet med det. Och det är våran Echo Rail-vagn. Man blir ju lite nyfiken. Den skulle tåla tuffa tag. Var hade han uppdrag då? Var det någon speciell bana som kräver extra tåliga? Nej, men det är klart om man lastar ju där man kan. Och man är väl inte direkt försiktig om grejerna. Det måste hålla. När det sitter bakom en grävmaskin så då vill det till att det är rejält. Vad är ert primära syfte med att finnas här då på mässan? Vad är det ni hoppas uppnå? Ja, vi har ju ett samarbete tillsammans med DSAB som bygger vakuumsugar. Och vi har ju konstruerat en enhet till den här vagnen. Ja, en ballastsug skulle vi kunna säga. Mm. Och den är väl lite större än de som finns, de som man har grävmaskinsburna. Den är mindre än det stora tåget som finns. Mm. Så att det är väl någonting mitt emellan. Och er komponent i det är själva vagnen? Ja, och hela byggnationen av containrar och den biten. Okay. Chassit som det står på. Så att det är ju motorpaket och vakuumdel som kommer ifrån diesel. Hur ser samarbetet, hur kom det till om man säger det samarbetet? Det startade med att DSAB hade en produkt som jag tyckte såg intressant ut som jag skulle kunna konvertera eller sätta rälshjul på. Och så ringer man och kommer i kontakt med rätt person och så drar alltihopa igång. Det är liksom, det gäller ju att komma i kontakt med rätt person.
Det är där det går ut på liksom egentligen. För vi har ju sett en film där borta på den här vakuumsugaren. Det är ju verkligen kirurgi i vallen på något sätt liksom, så, eller i jorden. Så. Är det det som är det unika liksom, att vara mer kirurgisk? Eller är det just det här mellansegmentet som du pratar om? Den är inte stor som den största och den är inte liten som den minsta. Eller vad är USPen så att säga för den? Eftersom den har hela vakuumdelen så att säga, på en vagn, så blir den ju väldigt smidig genom att grävmaskinen bara håller i själva sugröret. Mm. Så att den når ju långt bredvid. Den kan vinkla och vrida munstycket precis hur den vill. Och det är väl lite grann det som är unikt. Mm. Och sen har den en väldigt hög kapacitet. Det är alltså 12 500 kubikmeter luft i timmen som sugs in. Och det är 50% vakuum. Så att det är bra kapacitet. Om vi hoppar över till mätvagnen då. Vad är det för behov på marknaden som den här mätvagnen ska fylla? Ja, det är ju ett regelverk vi pratar om. När man gör ingrepp i banvallen, då finns det ju krav när man måste gå in och göra en belastad mätning efter vissa saker som man gör. Mm. Byter man mer än 3 slipers eller något sånt där, då måste man ju faktiskt gå in och göra det. När man har rullat över med sina bruttoton. Och som det är idag så finns det väl en 4-5 mättåg som genomför det här. Och jag fick en fråga utav en arbetsledare om inte vi kunde ordna någonting så att det gick att göra en sån här belastad mätning lite smidigare. Och då kopplade jag genast ihop det där till våra hjul och axlar och de produkter som vi redan har. Det är ju att ta lite grann av allting och sätta ihop till något nytt. Slippa uppfinna hjulet varje gång. Ja, vi använder ju samma hjul som tidigare. Och belastad mätning, bara så vad innebär det? Att rulla med en axel där du har 5 ton axeltryck i mätpunkten kan man säga. Och ni har ju vagnen här, alltså den mätvagnen vi pratar om, den står ju här. Och den är splitt ny vad jag förstår. Det satte sista skruven... Ja, på fredag. Ja, och idag är det tisdag. Ja. Hur tänker man det här? Ska en potentiell kund då köpa den här? Eller vilken typ av affärsupplägg eller så ser ni framför er där? För att få ut de här mätvagnarna sen då? Till att börja med så blir det troligen så att vi kommer att hyra ut den här per skift. Så att, och det är väl också av en anledning att alla ska ha möjligheter att ringa och boka och få en mätning. Var kommer vagnen stå någonstans då? Är det i Söderhamn eller i... Vad har förhoppningsvis ni? Så far den runt hela tiden. Det står väl på ett lastbilsflak som vi inte vet vart det är. För att vi sköter ju transport alltihopa, så att det är bara ringa och boka så åker man ut och ställer ner den. Och nu är den här mätvagnen gjord så att den ska ju kunna kopplas till vilket TSA som helst egentligen. Så har man en runt omsvängande grävmaskin eller någonting, då kopplar man på den här, tar upp den på spåret, sätter ner rälshjulen och så åker man ut och mäter. Men den kopplingen, det ställer väl en del krav på kopplingen tänker jag, men det är någonting som finns på själva vagnen, att det går att anpassa kopplingen. Det är ingen mätvagn, det är ett attachment. Just det. Det är en mätrigg kan man säga, för att det är ingen vagn, den kan inte lasta eller göra någonting utan den utför en mätning när den dras efter ett TSA. Och vad kan den mäta då? Alltså vi pratar om de andra mätvagnarna. Är det liksom samma sak som dem? Eller vad? Ja, i stort sett. För att det kommer ju också ett samarbete med Latronix. Mm. Det är de som har själva mätenheten. Det kan ju inte ge någonting om. Och det är de specialisterna på. Det går ju att bygga ut hur mycket man vill egentligen. Hur tänker du, hur ser framtiden ut för den här typen av speciallösningar? Jag tänker att trenden lite går mot att man hänger på sensorer och mätutrustning på det som de tåg som redan rullar. Vad kan den här typen av speciallösningar liksom tillföra? Ja. Uppenbarligen så är det inte så många som har det, som vi bara har 5 tåg i Sverige som genomför det. Det finns ju några stopptåg också, stoppaggregat som kan göra det, men så att det finns ju ett behov av det här. Uppenbart alltså. För det är ett krav på axellaster. Alltså du ska ju ha din last när du gör mätningen. Mm. Och då måste du säkerställa det. Du ska ha instrumentet. Och det är inte gratis. Så att det vill man kanske inte slänga upp bara ändå och åka runt när man inte behöver. De tåg som går idag går ju fram och tillbaka hela tiden på samma ställe. Frågan är, behöver man verkligen mäta varje kväll?
eller flera gånger om dagen. Troligen inte. Men ser du också, alltså apropå, för det står ju två väldigt fina liksom, anordningar bredvid varandra. Mm. Går de att kombinera som ni ser det? Alltså att, det vill säga, för jag antar att man i vissa fall där man har använt vakuumpumpen också kommer behöva göra en mätning efter, om beroende på hur mycket man har grävt. Så är det ju. Men egentligen så kan man säga att vakuum dieselrailen här, vakuumsugen här, den kan ju genomföra arbeten på spåret så att du inte behöver göra mätningen. Det är lite grann så man ska se, tror jag. För med vakuumsugen här så kan du suga ett spårkors mellan två slipers. Du behöver inte ens ta bort en slipers. Och det innebär att det ingreppet är så litet så att du kan troligen lägga tillbaka massorna och köra förbi några ton och sen släpper du på farten. Mm. Men det där är ju liksom regelverkstolkningar och... Men då skulle det vara bra att kunna ha vagnen och direkt göra den, få den bekräftelsen då på att... Så fort du gör ett fundamentbyte eller någonting, eller byter fyra slipers eller mer, då behöver man egentligen göra en belastad mätning. Det finns ju sådana som är bättre på den där regelbiten än vad jag är. Så det räcker långt med att vi hänvisar till att det finns regler. Ja, men precis, precis. Då säger vi helt enkelt tusen tack för att du tog dig tid i Järnvägspodden, Björn Söderberg. Tackar, tackar. Tack för att du fick komma hit. På Train and Rail i Älvsjö i våras så fascinerades vi av att det bara var en enda utförare av trafik med, som hade en egen monter där. Och det tänkte vi att vi ville veta mer om. Tyvärr hade vi inte med det då, men som tur är så var ju Vy nu på plats även här i Jönköping, Vy Tåg alltså. Vi ville förstås veta mer av vad Vy får ut av de här mässorna, så... Välkommen till Järnvägspodden, Josefin Sandin från Vy. Jajamän, tackar, tackar. Vem är du? Jag jobbar som marknadskoordinator på Vy, sitter uppe i Umeå och jobbar med de affärerna vi egentligen kör mest då i norra Sverige. Påminn oss, vilka är det? Det är ju Nattåget Norrland och Norrtåg som vi kör där uppe. Kör vi mer i Sverige? Ja, vi har X-trafik som utgår från Gävle och så kör vi Värmlandstrafiken just nu. Just det. Om jag är inte helt snett ute så var ni den enda operatören, i alla fall inom persontrafik, på Train and Rail. Ja. Och ni är den enda här också. Jajamän, vad är det ni liksom ser kring de här mässorna som de andra tydligen missar? Vi ser ju fördelarna med att kunna nå ut med Vy som varumärke och visa vilka vi är och vad vi gör tillsammans med våra beställare. Och visa de olika projekt som vi jobbar med och liknande. Ska ju inte du behöva lägga ord i någon annans mun, men varför tror du att ni är ensamma om att se det? Jag vet faktiskt inte. De kanske inte har sett fördelarna med att visa upp sig i de här branschsammanhangen än. Men det kanske kommer efter det här. Vilka är det som besöker er på, som kommer till Monten nu? Jätteblandat. Det är allt från de som själva kör tåg och vet vilka vi är och kanske har jobbat på Vyt innan. Många är från Norge eftersom vi är norskt. Tycker de att det är kul att vi är här. Men också branschfolk överlag, de som är här själva och ställer ut och andra som jobbar liksom inom tågbranschen. Vad får ni för typ av frågor då? Vad gör ni? Vilka är ni? Vad kör ni för tåg? Jaha, lite så. Men får ni med er några inspel från branschfolket också liksom, som ni kan ta med er sen? Liksom, förutom att synas? Liksom. Absolut, det är ju många som har åkt för tåg. Och de kan ju komma med, ja men ni borde ha tänkt på det här eller varför gör ni inte så här? Och förr i tiden när SJ körde gjorde de så här, har ni tänkt på det? Så det är väldigt bra att få med sig tycker jag, att man får nya infallsvinklar. Utan att bryta någon form av affärshemlighet här, men kan du ge något exempel på vad som är en skillnad? Alltså som man påpekar? Nej, men egentligen det vi har gjort är att vi har Norrlands brandat Nattåget och verkligen så här, men vi bytt menyn, allting är ju lokalproducerat i Luleå. Vi har infört en Nattåget lager bland annat och lite sådana saker och verkligen satsar på Norrlands temat. Det är ju en liten skillnad. Du nämnde ju att vi är norsk. Så här. Mm. Finns det motsvarande mässor i Norge? Som... Inte som jag känner till, men det finns det säkerligen. Som de på norska Vy säkert är på. Du pratar om att ja, men det är viktigt att synas och så. Är det en del av liksom, Vy stort i strategin? Liksom, så? Är ja. Det, liksom, det är inte bara Vy i Sverige utan liksom, det här är Vy globalt. Om man ska säga det globalt då. Ja, men åtminstone Vy i Sverige tycker jag det är viktigt att synas. Vi är ju fortfarande en ganska liten aktör på marknaden. Så vi vill ju som växa. Och då är det viktigt att visa upp sig. Vy i Norge har ju säkert en helt annan approach eftersom de är störst där. Så. Men har man bevakning från norska huvudkontoret så att säga här också? Så att vet när, ja, de vet vad vi gör. Ja, de har koll på oss. Ja, det förstår jag. Ja. Men har de också liksom sagt att ja, men tryck på det här? Eller liksom...
Ja, men de vill att vi ska visa upp oss och synas. Absolut. God tur. God tur, ja. Precis. Var kommer du själv ifrån innan, så att säga? Liksom, har du varit på Vy eller tidigare då TKAB och så vidare sen tidigare? Jag har jobbat på Vy ett år ungefär, så jag är fortfarande ganska ny i branschen. Och har innan dess jobbat på en mängd olika ställen med projektledning och liknande. Hur känns det att komma in i järnvägsbranschen då? Vad är dina intryck efter ett år? Att det är så mycket mer avancerat än vad jag trodde. Jag trodde att man tog sitt tåg och bestämde vilken tid man ville köra, men så är det ju verkligen inte. Men får ni sådana återkopplingar också? Alltså apropå tidtabeller och sånt, alltså kommer det, får ni sånt till er monter också? Liksom, inte just här får vi inte det, men på mindre mäss som vi är i norra Sverige, då är det många som frågar om tidtabellerna och så. Och som sagt, ni var på Train and Rail i våras också. Mm. Har ni märkt någon skillnad? Nu är det tidigt här på mässan nu kanske, men har ni märkt någon skillnad? Liksom jag tycker det är lite lugnare här än så länge, men det är också första dagen och tänkte kanske många har resdag idag till exempel. Tycker att det är mer nu på eftermiddagen än på förmiddagen. Är det någon som kör ett speciellt mäsståg till Elmia? Hade inte det varit någonting då? Som man samlar upp folk hela vägen från Luleå ner till Jönköping? Vi försökte ju 2017. Gjorde vi? Ja, eller vi, men Henke och gänget. Och vi försökte kombinera det med kapacitetståget då. Så exakt så här många. Jag håller uppe en nolla i luften. Jag hade som ville åka med på det. Men om inte vi fixar det, kanske vi skulle kunna fixa det. Tänk att det är någonting vi kan kolla på till 2025. Okej. Okay. Absolut. Ja, men bra. Då gör vi en återkoppling på det då. Ja, toppen. Och med det säger vi stort tack för att du tog dig tid för Järnvägspodden. Tack själva. Apropå monter återseenden, om det nu finns som ord, men jag lanserar det nu i alla fall. Så fick vi ett annat monter återseende nu då, från i våras. Och det var de som satt där och sydde i en monter. Och det visade sig att det fanns mer att gräva i det. Artex heter företaget, en av ägarna heter Björn Samenius och han fångade vi. Och innan han ens hann säga hej så blev Uffe lite till sig om en, ja men för honom, ska vi säga, kär koppling till Färdeneslandet. Från Motala fast utan skötska. Nej, från, vi har ju fabriken i Mjölby, men jag är göteborgare. Ja, du är göteborgare? Okej, okay. Jag har gått åt andra hållet. Från Östergötland till Göteborg. Ja, okej. Men med allt detta sagt om Göteborg och Östergötland då, vem har vi med oss nu för dagens fjärde samtal? Ja, vi har med oss Björn Samenius heter jag och jag kör tillsammans med min kompanjon Mats Rydsund en firma som heter Artex. Det är ett företag som startades 1928. Oj. Och det arbetar framförallt inom textil. Och inte att producera textiler utan att göra manufaktur av textil och läder. Så vi är, kan man säga, vi skär och syr textil och läder och sätter det på olika användningsområden. Inom möbler, inom fordon och inom, kan man säga, publika transporter, så som tåg. Just det, precis. Och det är därför vi pratar med dig förstås. Ja, av en händelse. Ja, men precis. Varmt välkommen till Järnvägspodden ska jag också säga. Tack så mycket. Och vi har ju noterat här att ni känns som typ den enda här som riktar sig till resenären. Jag såg någon som gjorde säten också, men annars är ni ensamma. Ja, vi riktar oss ju till resenären, fast vi riktar oss ju också faktiskt här kan man säga till resenärens leverantör och leverantörens leverantör. Jag tänker lite att det handlar lite om upplevelsen för resenären kanske, ja, att liksom inredningsmässigt och komfortmässigt. Korrekt, så. Men vi står ju framförallt här därför att vi presenterar konceptet att när man ska renovera tåg, vilket man gör efter 15 års liv i ett tåg ungefär, då kan man välja att köpa nya stolar för de gamla är slitna. Men vi föreslår att man istället tar och renoverar stolarna. Och det är ju många stolar på ett tåg. X2000 innehåller 13 000 stolar. Öresundståget innehåller 20 000 stolar. C20 i Stockholms tunnelbana innehåller 27 000 stolar. Så det är många stolar. Mm. Och om man istället väljer att renovera stolarna istället för att köpa nya så sparas väldigt, väldigt mycket resurser. Och en sak som sticker ut här apropå alltså spara resurser, det är också att ni återanvänder gamla tyger väl? Ja, det gör vi. Så att när vi väl har renoverat stolarna, jag tror det du tänker på, så uppstår ju en mängd gammalt skum och en mängd gammalt textil. Och den tar vi och maler ner. Och så gör vi nya produkter av det. Så det blir liksom renovering och återanvändning i två steg. Vad gör ni för produkter då? Ja, vi gör, det är framförallt dämpningsprodukter. Så som man kan ha ljudabsorption. Men man kan också ha till exempel för att skicka känsliga vaser eller annat sånt där. Så vi har inte så många kunder än, men vi håller på att samla ihop det. Kanske vi skulle behöva här med tanke på vilket sorl det är runt omkring oss. Vi skulle behöva någon sån här liten ljudabsorbent här. Som... Just det. Ja, nästa gång vi är på mässa tillsammans så...
Då tänker vi att du har en sån med dig. Ja, det kan vi faktiskt ha. Vi har en av våra kunder heter Isovox. De gör just ljudkuber för sådana som håller på med sånt ni gör. Mm-hmm. Så att man isolerar lokalt. Så. Mm. Ja, det måste vi se till att lösa. Järnvägen har ju en ganska liksom hög profil när det gäller klimat- och miljöfrågor. Är det här med inredning och återbruk, skulle du säga att det är lite av en blind fläck, att det är någonting vi verkligen borde bli bättre? Ja, du sätter faktiskt fingret på det, att vi tycker vi alldeles för ofta får prata med medelålders vita män som bara ser pengar, att ändå försöka få dem att ta in miljöperspektivet. Och jag är ju själv medelålders vit man, så att jag kan ju tala för om den gruppen lite grann. Alltså, vi tycker det är beklagansvärt faktiskt i järnvägsindustrin att det fortfarande är rätt lite intresse för att göra miljölösningar på i verkligheten. Mm. För att det är ofta så, vi får förfrågningar, så står det i de här förfrågande företagens, antingen som är våra direkta kunder eller kundernas kunder, alltså PTAs, Public Transport Authorities, att miljö, det sätter vi högt. Men när man väl kommer till slutändan så gör man inte det. Då är det alltid pengen, bara den korta pengen, som räknas. Så ja, jag tycker det kunde göras mycket mer på den sidan. Men är det mycket dyrare då att renovera än att byta? Nej, det är inte dyrare. Jag skulle säga att det är väsentligt mycket billigare att renovera än att köpa nytt. Men det kan ju vara som vi sa, enklare renoveringar där vi liksom ställs mot något annat alternativ. Så kan det ju vara så också att vi väljer att ta in, just om vi nu pratar, ett renoverat material istället för ett nytt. Och virgin material, alltså nya material, är mycket billigare än renoverade material eller återanvända material. Och då faller liksom det här miljöargumentet väldigt, väldigt snabbt. För då finns det ju, alltså apropå järnvägsmässan och så vidare, yeah. så finns det ju då produkter som går att återföra direkt till tåg också då, i det ni gör, tänker jag. Alltså så när du pratar om de produkter som ni tar vara på. Att de skulle kunna återföras in i tåg igen. Ja, men precis. Ja, det skulle de ju kunna göra. Många gånger så är det ju så att vi använder ju material som är under rätt hård belastning. Men jag säger, de här återanvända produkterna är mer sådana som kanske ska stå utan att belastas, alltså i och med att det är dämpning och så. Men visst kan de användas i tåg själva igen. Mm. Det var ju lite begreppsförvirring innan vi började prata med det här. Alltså, pratar vi om säten, stolar eller sitsar? Ja, men det är nog lite begreppsförvirring hos oss då och då också. Men vi pratar ju ofta om ett säte eller en stol. Men i stolen så finns det ju olika delar. Vi pratar ju ofta den del man sitter på eller den del man lutar ryggen mot. Det är en viktig skillnad för oss av olika skäl. Därför att den man sitter på är ofta hårt belastad. Och när vi gör renoveringsprojekten så är det ju den delen vi måste testa, till exempel att den går att sätta sig på 30, 40, 50 000 gånger utan att brista. Men ryggen är ju inte lika hårt belastad, så det blir olika typer av användning av dem också. Det kan man ju se sedan i slutändan också, att det kanske bara 5% av ryggarna som byts ut medan 10% av sitsarna. Går det mycket trender liksom, när man tittar på hur formgivningen och så av både stolarna och liksom tygerna? Jag skulle säga att det går mer och mer mot grafiska mönster. Men det ställs ju också mot att mönstren måste vara sådana så att faktiskt inte smuts blir så synlig. Så att även om det finns en trend där man vill hålla en viss form, så måste man välja en annan därför att man vill minska synligheten av smuts. Men vad som är bra att nämna är ju det, att varför liksom det här med är så miljöbesparande är med att renovera istället för att köpa nytt, är ju att 70% ungefär av en ny stols kostnad gäller själva strukturen, alltså ramen, plasten, träet, stålet och så. De mjukdelarna står för det andra. Så därför kan vi ofta återanvända då ramen, och det blir väldigt bra kostnad för slutkunden. Så vi rekommenderar ju alla som funderar på att göra en midterm refurbishment att tänk renoverat. Mm. Men vi rekommenderar faktiskt även att föra tanken ännu längre. De många stolar som används idag i tåg som utrangeras, de går fortfarande att använda för ett nästa liv. På nytt födelse? Ja, att man skulle kunna plocka ut stolar ur ett tåg som ska, liksom, och så köper man nytt tåg, för det kanske behövs. Men man använder de gamla stolarna och stoppar in dem igen. Just det. Exempelvis Arlanda Express tycker vi skulle vara att det är alldeles utmärkt sådant, när man har så liksom sådana nästan ikoniska stolar som är, eller inte nästan, de är ikoniska stolar i Arlanda Express, som skulle kunna användas i ett nytt tåg som köps in och från leverantören utan stolar, och så sätter man in.
Det tycker vi skulle vara nästa steg. Vad får ni för typ av frågor här i montern då, utav besökarna? Vi får väldigt, ofta väldigt mycket frågor om textil. Alltså för folk tror att vi arbetar med liksom, att vi köper och säljer textil. Det får vi ju primärt frågorna om. Men sen får vi ofta frågorna ny stol gentemot gammal stol. Hur står sig de kostnadsmässigt? Och sen får vi frågor om hur klarar ni brandtester, hur klarar ni krocktester, hur klarar ni andra typer av tester, sådana tekniska frågor. Mm. Det är mycket av det vi får. Vad får ni ut av mässan? Är det bara att synas och skapa nya affärskontakter? Eller liksom, eller vad? Nej, men vi lär ju oss också saker. Vi kan fråga till exempel hur tvättar ni era stolar? Vi kan få lära oss av kunderna. Hur har ni användningen och era kunder? Så det liksom blir ett sådant lärande också. Och sen är det ju såklart att vi träffar också på ett effektivt sätt en leverantörsbas som vi har. Träffar vi här också. Så på så sätt är ju mässan bra. Därför att det är många av de besök som man annars har behövt boka och träffa och så kommer hit förbi. Ni hade ju en lång historia, men har ni också en lång historia inom järnväg? Eller är järnväg ett litet nytt segment? Liksom därför? Nej, vår historia i järnväg är inte så lång faktiskt. Den är kanske 20 år inom järnväg. Ja, hyfsat ändå. Ja, hyfsat. Jag kan faktiskt säga det helt öppet att det finns ingen i Europa som kan så mycket om att renovera tågstolar som vi kan. Vi har så mycket samlad kompetens med att vi har i princip tagit in alla sista renoveringsprojekten in i vårt hus. Och man brukar ju säga att man är ny på järnvägen i 10 år, så att det har ni passerat i alla fall. Så det är lugnt. Ja, det. Men innan vi slog på micken här också, så tidigare så pratade vi om, du nämnde någonting om en luftbubbla eller någonting liknande. Min kära kompanjon, han kom på en klok idé med något som heter Pure Air Zone, alltså att lokal luftrening, för att problemet med luftrening är ofta det att man renar luften i ett rum och sen öppnar man dörren så är luften likadan som den var förut. Men då kom man på den kloka idén med lokal luftrening, och då börjar vi med det i sänggavlar. Att man kan liksom sova i fullständigt ren luft, och det kan ju vara väldigt bra för de som är allergiker eller andra. Men när vi fick en pandemi så blev det ju ännu mer viktigt att kunna att sova eller verka i en miljö som är fullständigt virusfri. Så vi har tagit fram filterlösning för detta, så vi kan erbjuda idag till stolar, nya eller begagnade, Pure Air Zone, att man sitter i en fullständigt ren luftbubbla. Hur funkar det? Är det något som en huv man fäller ner? Nej, det funkar så att vi skapar en luftbubbla runt huvudet. Så det är ingen fysisk huv, även om det skulle kunna vara så. Det behövs inte. Vi skapar en luftbubbla som gör att den rena luften hela tiden faller ner över passageraren. Och sen har vi ett filter som sitter antingen under, beroende på stolkonstruktion, stolen, eller i bakre delen på stolen. Är det någonting man känner fysiskt, alltså att det drar kring en? Nej, då skulle det aldrig gå. Nej, alltså, man kände att det drog eller lät eller så. Det har vi fått jobba jättemycket med. Så det har varit en stor utmaning då. Mm. Att liksom få ner ljudnivån och inte få någon dragkänsla. Ja, spännande. Mm. Den känns som att vi vill återkomma till i framtiden. Ja, absolut. Ja. Mm. Jag säger tusen tack Björn för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Ja, tack för att vi kunde ha samtalet. Tack ska ni ha. Men om jag blir till mig nu över Östgöta kopplingar så är det absolut ingenting mot vad du, min gode vän Staffan här, blir när man får prata järnvägshistoria och gamla fordon. Och nu var det ju ingen i det här kommande samtalet då som var direkt svårövertalad om att få vara med och spela in det här. Men vi ska säga att det var ju lite på uppstuds, och det börjar vi också med att konstatera. Väldigt spontant. Ja. Men fångade vimlet. Välkommen till Järnvägspodden Henrik Reuterdal. Tack så mycket. Tack. En del mässor, då tänker man att man ska blicka framåt och se vad som är nytt och lite trender och nyheter. Men vi väljer att avsluta vårt deltagande här på Nordic Rail med att titta både bakåt lite men kanske lite framåt också. För det händer saker på Järnvägsmuseet. Det är något stort på gång. Ja, nu bygger vi om för fullt och det följer planen, så vi räknar med att öppna museet i maj 2024 igen. Jag har ju fått en skvallerbild apropå hur det kommer att se ut i entrén. Är det någonting du vill bjussa på? Jajamän, ja. Säger du. Nej, kör. Nej, men vi har ju en helt ny entré, och vi har ju renoverat SJs första snabbtåg från 1948. Två ändvagnar, så man möts av två orangea snabbtågsvagnar när man kommer. Och det roliga är att den ena vagnen då, det är ju första klassvagnen, den har vi som lounge för vår konferens då. Så har man konferens hos oss så kan man sitta och fika då i den här första klassvagnen från 1948. Och det roliga var att när man lanserade de här tågen så var det lite kanske skakig infrastruktur. Vilket gjorde att när man körde 135 så skvimpade kaffet ut. Och då tog SJ fram på den tiden ihop med trafikrestauranger
antiskvimpkoppen, det är alltså en porslinsmugg, men den är vågig så att inte kaffet ska skvimpa ut. Så planen är att ta fram sådana antiskvimpkoppar när man fikar i X5. Ah, då. Vad roligt. Ja, det är roligt. Men det finns inte kvar sådana original? Jag har tre sådana kvar. Ja. Så att, men att, ska se om vi kan tillverka dem. Ja, det var perfekt att ha bara här på mässan när man ska gå och mingla runt en antiskvimpkopp. Sen har vi dessutom fått tag i originalkaffemaskinen från 1948 renoverat, så vi kan göra kaffe i en originalbaristamaskin från tåget 1948. Vet du redan vem som blir första konferensen eller? Nej, vi har inte släppt bokningen än, så vi får se om järnvägspodden blir först. Ja, men, ja, eller TTT då kanske. Det är mycket möjligt. Ja, men jag ställer mig i kölistan. Ja. Vilka tänker ni annars ska komma på konferenser? Det är ju så här att vi har ju inte aldrig haft järnvägsbranschen som ett uttalat mål, och nu har vi det. Så att, mitt jobb bland annat är att få järnvägsbranschen att vilja komma till oss. Och konferenser, möten, kunddagar, och jag som tänker mässor, jag har varit med på alla Elmia-mässorna sedan 95. Det som det begränsas av är att man inte kan visa några tåg eller fordon, men faktiskt i Gävle har vi en hel bangård med kontaktledning, grejer ihop med Trafikverket, att är det där man skulle ha en fysisk mässa och få visa alla tåg och maskiner live, besikta kontaktledning, stoppa spår. Det hade varit häftigt att lyckas med det, men då skulle någon vilja ha det. Mm, ja, men möjligheten finns. Men när du pratar konferens, för du säger att ja, men man har det som en lounge, men ni kommer ha konferens inne i huset ja, också? Ja, vi kommer ha en konferens för 70 personer, biosittning och 40 vid bord. Vi kommer även kunna ha kvällsarrangemang med middagar inne i museet för upp mot 90 personer, där man sitter i en festsal som järnvägen invigdes på 1800-talet. Så att vi satsar ganska mycket på just företag och event, och just får vi järnvägsbranschen att känna sig hemma hos oss, så vore det jätteroligt. Apropå att visa fordon då, om en framtida mässa kommer i Gävle eller inte, men du har ju med dig ett rätt speciellt fordon hit till Jönköping. Ja, vi har med en inspektionsdressin från 1938, ser ut som en svart gammal Svarta Maja, en gammal svart personbil på spår. Det roliga med den är att den hade ju varje banmästare hade ju en sån här på sitt distrikt. Och så hade man en förare som körde denna, och då kör man från baksätet och sitter i framsätet och inspekterar. Sen då, om man tycker att man ska vända, då pumpar man bak i bakluckan med en pump, och då åker domkraften ner på mitten, så får du upp bilen och snurrar den på spåret. Men det roliga är då att den här dressinen är ju inte en ombyggd bil. Den är byggd sån här från början av Hilding Karlssons mekaniska verkstad Umeå som byggde sånt här. Men det är väldigt många män i lite gråhåriga ålder som kommer och pekar och funderar på vad det är för bilmärke. Det är den frågan man får. Jag får erkänna mig skyldig på den. Okay. Att du är gråhårig. Och att det är fråga om bilmärke. Ja. Alltså alla fordon på den tiden, Svarta Maja sa du, är det namnet på den? Eller ja, är det... Nej, Svarta Maja är ju ett gammalt uttryck för gamla polisbilar för. Ja, så det har blivit smeknamn. För den här fanns kvar i Östersund ända 2011 hos Infranord faktiskt. Så länge hade man kvar den här i trafik faktiskt. Jesus. Så att det var väldigt sent. Så det var smeknamnet, så det var inte något officiellt. Det är en MDR 200 hette modellen, motordressin 200. Okej, okay, så den har aldrig fått något sådant här fint namn i övrigt? Sådär. Nej, den har inte haft något officiellt, den bara litra och nummer så att säga. Ja. Men den är godkänd för spärrfärd, 70 km i timmen, småfordon. Vill man se hur den ser ut, går man in på Tågnördarna på YouTube, där vi varit och filmat på Inlandsbanan för några år sedan. Då kan man titta på oss när vi åker med denna. Det kan hända att vi måste lägga upp en bild jämte det här avsnittet också. Ja, för den ser ju otroligt väl omhändertagen. Ja, den står verkligen och blänker här, ja, den är i montern. Och det är Infranord som har skött om den i Östersund. Vi har inte renoverat den. Den Nej. Är jättefint skick. Ja, coolt. Vad får ni annars? Är det just marknadsföringen av konferensen och så som du vill åt här på mässan? Eller ja, vad vi vill väl mest berätta för hela branschen att nu öppnar vi igen. Vi har varit stängda sedan 2017 och nu är vi verkligen på gång på riktigt. Och vi vill ju att alla är medvetna om att vi öppnar upp igen och vill få besöka såklart, och att man kommer titta på vår nya utställning. Det är det som är syftet att vi är här. Förutom trallan och så, vad får du för frågor annars? Vi får ju mycket frågor när vi öppnar. Varför har det varit stängt så länge? Vi får mycket frågor, hur kommer utställningen se ut? Kör vi extra tåg? Och det gör vi ju. Det är högt som lågt. En del vill prata om järnvägshistoria. Vi träffade en man idag som var med när Järnvägsmuseet i Gävle invigdes i juni 1970. Vi har träffat en kvinna från Trafikverket som gifte sig på Järnvägsmuseet på drop-in-vigsel 2015. Så man får mycket roliga återkopplingar också till vår verksamhet. Vad är svaret på den frågan då? Varför har det tagit så lång tid som från 2017 till 2024 då, innan ni öppnade igen? Vi tog ett beslut att bygga om medan vi fortfarande var Trafikverket, och då visste vi inte att vi skulle byta myndighet. Sen blev det ett myndighetsbyte mitt i detta. Det blev en pandemi, det blev en ekonomisk diskussion om man gör när man byter myndighet här runt investering, som gjorde att det drog ut på tiden helt enkelt. Så att det känns väldigt skönt att det är på gång. Och det är Trafikverket Fastighet som bygger, ett jättebra samarbete med dem att få till detta nu då. Och även om inte podden blir kanske första konferensgästen, så räknar vi med att vi får en inbjudan till invigningen i alla fall. Och vi räknar med inviga i maj, men vi återkommer om det. Ja, vi vet bra. Inte mer om den. Stort tack Henrik för att du tog dig tid. Tack så mycket. En gång till Järnvägspodden. Tack. Ja, men du fick ju bara den här dagen när vi spelade in de här intervjuerna på dig på mässan, men vad tyckte du om mässan den här gången?
Ja, men det blev ju väldigt kort den här gången då. Jag har ju varit med alla dagarna, alltså både 2017 och 2019. Men vad ska man säga? Det var fler utställare än jag hade förväntat mig. Väldigt tekniktungt, lite litet, men det behöver ju inte på något sätt vara något negativt. Eftersom jag hade ett par fingrar med i vår egen monter så tyckte jag det var kul att den funkade bra, både till innehåll och aktiviteter och budskap. Vi väckte ju faktiskt liv i det här gamla quizet vi hade 2019 med ett antal både väldigt djupa och smala och faktaspäckade frågor. Du är ju upphovsman till några där. Mm. Sen kanske det är bredden man kan sakna på de här mässorna, i alla fall i jämförelse med den där stora tyska mässan som jag hade förmånen att åka ner på för några år sedan. Alltså hur tänker man kring fonering, inredning, digitala tjänster och ska vi prata spännande maskiner som ju vi borde göra med Björn. Det borde ju finnas en del spännande tåg också på plats. Ja, men jag håller med, såklart. Och jag smet dit en sväng på torsdagen också faktiskt. Ja, du hintar ju om det. Ja, men precis. För jag körde lite ytterligare nätverkande så att säga. Jag lyssnade faktiskt också på ett par föredrag om kompetensförsörjning, bland annat då Järnvägscollege. Det var intressant, det var bra. Så annars så noterar jag väl att mässan var något mindre än den var de här tidigare åren, precis som du var inne på också. Det är fortsatt tekniktungt. Jag fortsätter då att önska mig mer trafikfrågor så att man får med de aspekterna i en sån här mässa också. Och jag tänker att ja, men, kanske man skulle kunna försöka komplettera Nordic Rail och Train & Rail med varandra i högre utsträckning och att de inte blir så lika, tänker jag. Eller så får vi gå på Henriks idé där då, och utgå från Gävle för att man på en järnvägsmässa då borde kunna visa fordonen också. Sen tänkte jag på det här med Artex. Vi var inne på återbruk där. Det är rätt många avsnitt nu. Jag kommer inte ihåg riktigt när det var när vi pratade med SJs förre vd då, Christer Fritsson. Så var vi inne på deras användning av 3D-printers. Det hade man väl kunnat haft med som en grej att ställa ut och liksom i realtid ta fram en massa järnvägsprylar på den här mässan. Ja, jag vet faktiskt inte hur det slog ut. Jag vet att de hade en liten, ett sånt här vitrinskåp när man kom in på SJ här för några år sedan. När de hade en liten visning av de grejerna de hade plockat fram. Vissa mer lyckade än andra, så kan man väl säga. Okej, bra grej ändå, tänker jag. Och sen ja. En grej till med, som är bra med att vi har fått vara ute och röra på oss, i alla fall för min del, det är att jag har fått åka en hel del tåg. Visserligen med blandat resultat, men mycket tåg har jag fått åka. Ja, det var en av våra färder här på sistone som blev lite kaosartad när vi skulle lämna CST. Men det gjorde ju att man fick testa lite nytt. Det var kul. Vi kör lite nyheter istället. Yes. Tågtelegram. Jag har tjuvkikat på oktober när det gäller punktlighet och med tanke på hur det ser ut, det i alla fall känns det bra att någonting går i rätt riktning. Så då bjuder vi på en fun fact och det är att lövhalkan orsakat färre och färre förseningar och förseningsminuter. Det kanske handlar lite om att ta i trä än så länge, men hittills har 2023 väldigt bra siffror där. Kul också att du tar i trä när vi pratar lövhalka förstås. Ta inte i den för hårt att alla löven kommer på en gång. Jag tänkte bjuda på en annan rolig spaning och det är att intresseföreningen Resenärerna har utsett årets station 2023. Förra året vid ungefär den här tiden då pratade vi här i podden med Resenärernas ordförande mannen som tog tåget, eller Jonas Friberg som han också kallas, om bland annat då utnämningen av Malmö C 2022 som årets station. Han berättade också om vilka bryderier man kan ha för att dela ut ett sånt pris. Jag kan väl passa på att tipsa om avsnitt 10 2022 för att höra mer om det. Men i år då, bam bam, så har man alltså utsett Uppsala till årets station. Och kriterierna som bedöms för det är bland annat då resenärers tillgång till trafikinformation, utbud av olika typer av service och stationens tillgänglighet. Men vi säger väl grattis Uppsala, helt enkelt. Mm. Jag fick ju inte en chansen att lägga in en liten fanfar här. Det skötte du på egen hand. Men, ja. Uh-huh. Från Nordic Rail, då drog vi direkt vidare mot JBS. Från alla framtidsförhoppningar på mässgolvet direkt över till då den här strategikonferensen. Och där var en ny vision för järnvägen på tapeten. Vi hade ju en förhoppning om att fånga några röster även där, men och här finns det ju en möjlighet att få återkomma då. Nästa avrapportering i det här arbetet med visionen då, det ska ske i samband med järnvägsdagen och jag tror det är den 29 november. Lite kort information om det här arbetet och vad som hände där på JBS strategiseminarium. Det finns i alla fall på bransch.trafikverket.se. Väldigt väl författat ska vi väl tillägga där också. Oh, tackar. Apropå något helt annat då, så har Transportstyrelsen nu släppt datumet för järnvägens säkerhetskonferens 2024. Och det tänkte vi att vi vill pusha lite för. 31 januari till 1 februari går det av stapeln. På programmet den här gången så kommer det bland annat att vara forskning, riskhantering vid växling och förarlösa tåg. Apropå samtalet som vi hade med Thomas Tydahl nyss då. Det här kan man läsa mer om på transportstyrelsen.se. Här
fanns det ju även en nyhet på nyss nämnda branschwebb om automatiserad tågdrift. Och säger man vad man vill om det här Foj-gänget, alltså de är kreativa i sina namnsättningar. R2-D2, här ligger både du och jag eller tror jag. Ja, R2-D-A-T-O alltså. ATO är ju automatiska eller förarlösa tåg. Snyggt tycker jag förstås, och jag som är skadad tänker ju helt på en gång att det finns ju en hel serie traxlok i Sverige som är döpt efter Star Wars-karaktärer, så det känns som att de måste stå i kö för att testa vad det lider sen. Och så måste jag ju bjuda på den frågan som poppade först i huvudet också. Om en robot kör helt utan mänsklig påverkan, då kör han solo va? Ja, alltså det är tryggt att veta att de där Fojarna, vi kommer ge dem en god kamp om det här göteborgska i alla fall. Det blir ända in i kaklet. Och det leder ju mig att precis som sist då få komma med en Göteborgsnyhet, för samma dag, den 9 oktober som vårt förra avsnitt kom ut, vilket var späckat med nyheter från Västsverige, då togs också tunneln under Krokängsparken på Hisingen i bruk. Den här tunneln, den är 1100 meter lång. Jag vet inte riktigt på vilken plats av alla tunnlar det är, gör att den hamnar på topp 20, eller? Ingen aning. Den har i alla fall enkelspårstrafik till att börja med, men om ett par månader så blir det mer dubbelspår på hamnbanan. En del av hamnbanan som den här tunneln är. Och här kan jag ju tipsa om att reportaget om tunneln, det kan man också hitta på järnvägar eller järnvägar.nu. Ja, men där finns en hel del skoj att läsa, det kan man väl tipsa om. Och som vanligt, mer nyheter hittar du förstås också på bransch.trafikverket.se. Nu är det nog bara slut kvar av det här avsnittet. Ja, men det här, det var det hela. Vad blir det här nästa, fan? Ja, vi hoppas ju på riktigt fin besök i nästa avsnitt, men vi är ju inte helt säkra på det. Så man får väl ge sig till tåls i 3 veckor för att få veta då. Och under den tiden så får man som vanligt väldigt gärna mejla järnvägspodden@trafikverket.se med tips och synpunkter. Och man kan ju komma med tips om andra saker också. Jag tänker på, vi har lite ny information där under järnkoll. Det finns lite historia och lite trafikinformation, hört på tåget, sett på station. Här, om det är någonting som behöver förtydligas eller kompletteras med, hör av er så ska vi se till att det blir uppdaterat. Järnkoll är ju en sida på trafikverket.se det också, ska vi säga då. Yes. Oavsett vad innehållet blir nästa gång i alla fall, så hörs vi om 3 veckor, det törs vi lova. Ha det superfint så länge och tusen tack för att du lyssnar. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.